Fråga nummer 6 lyder, Charlotte. Vad av följande är inte en låt av den brittiska rockgruppen The Police? Losing My Religion, Message in a Bottle, Roxanne eller Can't Stand Losing You? Jag har precis inte lyssnat på The Police så himla mycket. Så det blir till att ta en ny livlina, och jag har ju utmärkta stjärnor här. Så jag tänker att jag frågar då. Är du helt utan chans på frågan? Ja. Så när du har lyssnat på musik tidigare, vad har du lyssnat på då? Ja. Teddy Arbestad. Mer svenskt? Ja. Så är det. Lite behövs... dansband. Ja. Behövs en livlina till? Det gör det. All right. Då ska du få det, och du vill fråga stjärnorna? Ja. Stjärnorna, ni är aktiverade. Jag tror jag kan lämna över till den gröna duon här. Ja. Nej, men vi var väl alla helt överens. Vi sitter ju och vissa frågor, vad är det ni skriver i era block? Och då brukar vi skriva så här sinsemellan vad vi tror. Och nu har vi skrivit A allihop. Mm. Faktiskt. Så ni är eniga, vi har 3 stjärnsvar. Ja, och vi har en popprofessor. För att en låt av den förträffliga gruppen, det här håller inte Titti med om, men den förträffliga gruppen R.E.M. Ja. Lite extra material fick vi där, okej? Okay? 3 stjärnsvar på A, Losing My Religion, vad säger du? Ja, då säger jag naturligtvis också A. Har du tänkt klart? Det har jag definitivt gjort. Och mycket riktigt så är det en låt av R.E.M. och du har 20 000 kronor.